Hejsan, i dagens video kommer jag att visa hur jag gjorde den här matta nageldesignen med palmblad på. Så jag tycker att vi sätter igång. Så det första jag gör är att måla på ett baslack. Och jag kommer att skriva vilka nagellack jag använder nere i beskrivningen. Så om ni vill veta kan ni kolla där. Sen kommer jag att använda så här nail vinyls. Och den är då i en V-form. Och så sätter jag den längst ner vid nagelbandet. Man kan också klippa i vanlig tejpbit och sätta det om man inte har såna här. Och efter det så målar jag på vitt nagellack. Och jag målar två lager för att få det att täcka ordentligt. Och man får se till att man har tryckt ner sin nail vinyl eller sin tejp riktigt ordentligt. Så att det inte kommer in något nagellack under. Och ja, det är bara att måla på det andra lagret när det första lagret har torkat. Och man behöver två lager. Och sen är det bara att dra bort nail vinyl eller tejpen innan nagellacket har hunnit torkat. För det är viktigt att man gör det, för annars kommer nagellacket att komma med. Och sen så tar jag grön akrylfärg och målar som ett streck från ena kanten av nageln. Och sen så gör jag små korta streck ut från det strecket hela vägen ända upp. Och gör det lite smalare ju högre upp jag kommer. Och ja, jag gör tre palmblad på de två mittennaglarna, men man kan ju välja hur många man gör och hur stora man gör dem. Och man kan precis lika bra använda nagellack istället för akrylfärg. Jag hade bara ingen bra grön nagellacksfärg som jag ville ha, så jag tog akrylfärg istället. Sen målar jag över ett matt överlack, och om man tycker att man är klar här så kan man sluta här. Men jag ville lägga på en guldig nail studs på det här området utan nagellack. Så då sätter jag en liten prick med nagellim där. Och efter det så kommer jag att plocka upp en guldig triangel och lägga den där. Och jag använder en tandpetare, eller en träpinne som är spetsig, som jag doppat i vatten för att få upp den. Och efter det så är designen klar. Så här gjorde jag alltså de här palmnaglarna. Och det är inte jag som har kommit på den här designen, utan jag såg den på Instagram. Så jag kan länka den bilden nere i beskrivningen. Så det här var allt för den här videon. Hejdå!